Välkomna tillbaka till en ny video med mig, Alice Andreasson. Så säger alla amerikanska youtubers. Hi, welcome back with me, bla bla bla. Så... Nej, men jag har verkligen känt så här att jag har verkligen fått panik. De senaste videor som jag har filmat så har jag verkligen fått panik när jag kollar på mig själv och känner så här: nej, jag vill göra så mycket bättre och jag vill att det ska vara så här. Och den här personen filmar så cool för man kollar på alla stora youtubers. Men, alltså, jag har inte de resurserna. Så jag känner bara, Alice, släpp pressen och allting. Bara filma för att du tycker det är jäkligt roligt. Och så, det behöver inte vara perfekt, det kommer inte vara perfekt ljud, det kommer inte vara perfekt bild. Och det är lite så jag känner med typ allting, men som är shaker-citatet också. Bara, det behöver inte vara perfect. It's not about perfect, it's about effort. Gör din grej, gör det du tycker är roligt. Det handlar inte om att det ska vara perfekt hela tiden, utan bara så. Det är söndag idag. Och jag tänkte visa, för jag pratade ju i förra videon, om alla produkter som jag har beställt från Lyko. För att jag ska fixa my skin and my hair. Förhoppningsvis så får vi se hur bra det går, för att jag är inte sån beauty-människa. Men här tänkte jag visa upp lite vad jag har beställt bara, ifall det kan vara intressant. Jag har beställt en ny, och för att starta mina rutiner och ha lite fräsch och så beställde jag en ny necessär från Maxdor. Här har vi lite intimtvål, lite shaving. Jag beställde en sån här för att kunna tvätta alla mina borstar på ett bra sätt. Så jag ska bli noggrann med att tvätta mina borstar, för annars har jag typ tvättat dem en gång i månaden. Och sen dock är jag jätteslarvig på att använda borstar. Alltså jag gör ju så här när jag smörjer in allting. Men det kan man säkert också göra. Sen så köpte jag en sån här liten ansiktsmask. Det här märket finns en hårinpackning som de har typ slutat sälja. Men den hårinpackningen var så jäkla bra, så om du hittar den här hårinpackningen, då är det verkligen den bästa hårinpackningen som jag testat. Nu beställde jag shampoo och balsamet, för jag har den här hårinpackningen också från Olaplex. Och sen så har jag redan en från Kerastase, en deep rengöring för hårbotten. För det som jag fattat är att man ska ha väldigt ren hårbotten för att hårstrået ska kunna växa så bra som möjligt. Så jag har en sån från Kerastase som jag redan har. Och så köpte jag en sån här. Det här ska vara jättebra för längderna för att inte få split ends. Och den här använde jag även jättemycket när jag själv jobbade på hårfrisörsalongen. Jag köpte en sån här lätt. En face scrub från Ako. Den här krämen beställde jag från apoteket. För den ska tydligen vara för rosacea, så jag ska testa den här på mina kinder och mina baksida armar, för den sa min syster. Sen sa min syster att den här tvätten är succébra, så den här ska jag börja använda som min ansiktstvätt. Den här tvättar jag rent. Sen den här en Naomi, tror jag den heter, jag vet inte riktigt. En dagkräm därifrån som ska vara jättebra. Och någon purifying gel som tydligen också ska vara succébra. Så de två. Och sedan så sa min syster att jag skulle ha den här. Så nu ska jag bara fråga hur jag ska använda allting och när jag ska använda allting. Och kalaset gick ju typ på 3000 spänn. Alltså det kostar mer än vad man tror ibland och tänker. Men nu den här söndagen, eller det är inte ens söndag, det är lördag idag. Fredag igår, för vi var lediga igår, det var så jäkla skönt för vi städade hela lägenheten. Alltså vi städade lägenheten i detalj verkligen, så det är otroligt skönt. Och idag har jag varit på morgonpromenad med Johanna i telefonen. Och jag saknar henne som bara den. Sen så att jag frukost, skickar in uppdateringar. På lördagen skickar jag alltid in uppdateringar till coacherna. Och mötet blev framskjutet, så vi ska nog ha möte på tisdag. Så nu med det sagt så ska jag byta om och så går vi till gymmet och så ska vi träna ben idag. Och det här är ett av mina riktigt bra benpass och jag har fått sån, alltså jag har fått sån kontakt i benen det senaste. Jag ska även visa lite tips för hur jag nu värmer upp för att verkligen få riktigt bra kontakt. Så let's go. Set me free. Jag hoppade in på en voiceover för dagens pass, för det här var verkligen så otroligt bra. Jag hade träningsverket flera dagar efteråt. Här ser ni mig blanda kolhydratspulver och PVO innan passet. Så antingen kör jag kolhydraterna i PVO eller i reloaden under passet. Så 25 gram kolhydrater cirkus. Här ser ni mig verkligen sätta ut höftböjarna innan och verkligen bäckentimpa för att verkligen komma åt över höften. För att här verkligen sträcka ut höftböjarna för mig har gjort att jag får jättemycket bättre kontakt i rumpan. För att verkligen sträcka ut där, för att det är lättare att komma upp en kontraktion med rumpan. Som uppvärmning så kör jag 4 rundor med släden för att bli varm. Sen så kör jag 2 set med vadpress
verkligen hålla där, låta anklarna, faderna stretcha ut. Sen så kör jag 2 set adducto och där verkligen hålla ytterläge och sedan komma in för att verkligen värma upp i ljumskarna. Sedan första riktiga övningen som jag går in i en pressövning. Här kör jag enbenspress och den här kan vi köra en benpress också. Så jag försöker trycka så mycket jag kan, så explosivt det går bara. Och sedan försöker hålla verkligen emot, trycka. Så ungefär 3-4 sekunder på nedvägen och försöker trycka allt vi har uppåt. Sen så har vi bulgariska utfall och det här är min favoritövning. Så verkligen tänk på att tippa lite framåt för att komma åt rumpan ännu mer. Och här försöker jag också tänka att hålla ner och sen explodera upp. Även om det inte riktigt ser ut så, för det är väldigt tungt. Sedan så kör vi leg extension, så benspark. Här kör jag också ett ben i taget. Jag tycker verkligen om den här maskinen, den har passat mig jättebra. Sen går vi in på kickbacks, som var en övning som jag hade jättesvårt för i början. Men som jag har lärt mig jättemycket bra knep på. Så att kolla gärna in min Instagram för att se mina tips på kickbacks om man har svårt för den övningen. Så hoppas jag att du testar det här passet. Välkommen in i mitt lilla klippin. Har du en ny kamera? Nej, jag har bara satt på det andra objektivet. Jättebra. För att det här objektivet är mer utzoomat så man ändå kan sitta lite så här. För det andra objektivet är väldigt smidigt. Men det är väldigt, väldigt nära. En väldigt komisk grej bara. När man ska fota så har man, vaknar man upp och känner att det är en riktig bad hair day. En riktig så här. Ja, men du har långt hår nu. Ja, jag försöker spara så att jag slipper ha jättemycket extensions i på tävling. Ja, så det bara kan vara lite för tjockat. Ja, exakt. Mm. Mm. Jag vill också spara ut mitt hår, men det går ju av hela tiden. Så jag har ju allt mitt hår som är slutar här. Mm. Ja, men det är bara för att vi bleker så under vår hår. Mm. Mm. Okej! Okay. Jag är tillbaka med Limon Bar. Äntligen! Ja, det är faktiskt lite sjukt för att hon har bott i Göteborg nu ganska länge. 3 månader ungefär. I 3 månader. Det är helt galet. Ja. Och nu är typ första gången som vi ska umgås. Ja, jag är så taggad på det. Ja. Vi var ju en gång på Liseberg och gick runt. Ja, det är mysigt. Mm. Det är det vi har gjort. Ja. Ja, vi har varit hos mig en gång. Ja, vi har varit hos dig en gång. Men aldrig på, liksom, vi har aldrig gymmat ihop. Nej. Eller ja, det ska vi inte heller gymma. Vi har faktiskt planerat att göra lite content idag. Ja. Så vi är gonna go som content creating. Exakt. För att det är lite skojsigt. Och testa ett nytt gym som är öppnat i Kungsbacka. Så vi ska faktiskt hålla ner en app så man kommer in på det här gymmet. Eftersom det är obemannat nu för tiden här i världen. Jag försökte faktiskt, det gick inte så bra. Nej, men då testar vi igen. Då testar vi en gång till. 355 år senare, vi är inne. Ja. Ja. Okej, men vi tar en liten kik runt och så du får se det här. Jag har varit här inne en gång. Okay. Men det var väldigt länge sedan. En sak ska jag säga direkt som jag uppskattar med gym. Ja. En sån här bana. En lång sån bana, ja. Traska och gå. Hur många utsatssteg man vill. En. Exakt. Lite. Jättelångt hår, Lin. Ja. Verkligen. De här maskinerna. Ja. De bästa. Ja, vi har ju appen så vi kan öppna den här dörren också. Kan du öppna den nu? Nej. Jaha, du måste öppna med appen. Ja, nej, det har inte jag. Nej, men jag har ju appen. Så att vi kan öppna här och så kan man gå in här i CrossFit-hallen om man vill visa rörlighetsövningar och sådana saker. En gruppträningssal. Men som yogasal, lite poseringslight eller någonting. I det här ljuset. Det är ändå snyggt, du vet, alltså att göra en poseringsvideo eller någonting här inne. Jag tycker verkligen det är jättesnyggt. Var har du varit inne på Brick? Nej, jag har faktiskt inte varit inne på Brick. Oj, kolla, bastu. Infraröd bastu, Alice. Alltså, oh my god. Alltså, infraröd bastu, det är något jag verkligen vill testa. Och den är på. Alltså jag verkligen att testa det här. Jag vill att man ska bli väldigt len. Mm. Mm. Okej, ska vi gå ner? Let's go. Ja. Mm. Att, ja.
Så ska vi höras. Oj, vad snygga ni är. Okej, det är tisdag idag igen. Det är en mötesdag deluxe. Jag har 4 möten inbokat. Så jag hade precis första mötet med Reload. Och nu ska vi gå in på mötet med CSN. Sen har vi möten med coacherna äntligen idag. Så det ska bli jättespännande. Och sedan så har vi möte med ett annat företag senare i eftermiddag. Så det blir spännande. Show. One of a kind, one of the better boys. I'm on your level. That's what you say, but all I hear is noise. I don't have time for. Alltså det är verkligen tragiskt att försöka filma. Ni vet när det är så här mörkt ute som det är nu. För att, och jag har inte tagit bort julgranen nu. För att det bara har inget ljus nu, klockan liksom 3 och det finns inget ljus kvar ute. Så är det med det. Men jag var i alla fall förbi mamma och fixade lite saker, lite papper och sådana saker. Och så låg jag lite i lymfdränagebyxorna. Jätteskönt, för jag har fortfarande sån brutal träningsvärk i mina ben. Att det är sinnessjukt. Jag hämtar även upp Nocco-paket. Fick jag. Med this new flavor. Okej, jag har massa knäckebröd i hela munnen. För att knäckebröd fastnar så mycket mellan tänderna verkligen. Men jag har blandat pump. Alltså inte så, men jag är helt såld på cactus slime nu. Alltså jag kan dricka det som saft hela tiden, men det ska man inte göra för att då får man inte lika bra effekt när man väl tar det. Men alltså med is, kall, det kan vara nog det bästa jag vet. Det är onsdag idag, igår var ju en dag med massa möten. Så bara, alltså jag, det blev, och så åkte jag iväg på lite andra saker och alltså det blev verkligen en späckad dag. Men en väldigt bra dag, lite mycket där på slutet dock. Du var lite trött och så kunde jag inte sova någonting i natt för då låg jag och tänkte på allting hela tiden. Men så kan det bli ibland. Idag är det i alla fall onsdag så jag ska åka till gymmet, träna lite ben. Och efter det ska jag åka och göra mina ögonbryn. För förr i tiden så gjorde jag browlift. Och det har jag inte gjort på jättelänge så det är väl taggad för att göra. Eftersom på lördag så ska jag bli upp till, eller vi, jag menar. Upp till Stockholm och göra en så jäkla rolig sak. Så att jag är jättetaggad. Så var det med det. Jag jobbat hela dagen idag och det var faktiskt en väldigt bra jobbdag. Många patienter mådde väldigt mycket bättre så det är alltid väldigt skojsigt då. Så är det med livet. Och så hade vi ju möte igår med coacherna. Vi hade möte med Reload igår. Så pratade vi med dem massa. Möte med SSN, hur året 2022 har varit. Och så hade jag möte med coacherna bland annat. Och vi satte lite planer i livet. Så det ska bli väldigt spännande. Och de planerna startar på måndag. Alltså jag har börjat känna mig att jag länge inte mått bra. Alltså jag har verkligen länge inte mått bra. Inte bara att man varit sjuk, men jag har verkligen inte mått bra. Psykiskt och fysiskt i mig själv. Fysiskt mår jag kanske inte heller bäst fortfarande. Men jag känner i alla fall att psykiskt börjar jag må lite bättre. Och det är väldigt trevligt, det är väldigt skönt. Det är väldigt jobbigt att hela tiden inte må bra i huvudet. Som många nog kan relatera till. Så det känns väldigt skönt att det börjar lugna ner sig lite. Jag börjar figure out lite mer vad jag vill och vad jag vill satsa på i livet. För jag har känt att allting har varit lite mycket så. Så jag har känt att jag figure out vad jag vill liksom prioritera och satsa och verkligen lägga min energi på. Och det ska bli spännande att se om allt det kan gå igenom i år. Så är det med det. Så nu tar vi och åker till gymmet och så kör vi lite benpass. If you rock it with it, put your hands up. This the anthem. If you get up and get it, put your hands up. This the anthem. If you rock it with it, put your hands up. Yeah. This the anthem. If you get up and get it, put your hands up. Yeah. This one for the winners if you with me. Yeah. Hands up in the sky if you feel me. Yeah. This one for the winners if you with me. Yeah. Hands up in the sky if you feel me. Yeah. It's the anthem. If I give you my word, that's what I stand on. Loyalty and trust is what I stand on. Family and love is what I stand on. Talking big, big. I knew
knew that one day that I could make it big, big. I'm talking hot to stay smoking without a season. Now we get up and do roll like we got a big rig. It's getting serious, I know you're curious. Took some losses through the process, had me furious. But I got eyes on the vision, can't get delirious. Fall in love with the game and then you marry it. I think I'm married it. This the anthem. If you rockin' with it, put your hands up. Yeah, yeah, yeah. This the anthem. If you get up and get it, put your hands up. Yeah. This one for the winners if you with me, yeah. Hands up in the sky if you feel me, yeah. This one for the winners if you with me, yeah. Hands up in the sky if you feel me, yeah. It's the anthem. If I give you my word, that's what I stand on. Loyalty and trust is what I stand on. Family and love is what I stand on. If it's love, I got it tatted. Father, I'm not absent. I was working smarter back when they was working backwards. Do it for the Grammy, only do it for a caption. Dropping back to back, but really I've been relaxing. I might go for months, I could go for years. If I take a break, I promise I'll be relapsing. Started from the mud, I just need attraction. Started with a buck, now I tell the label match it. Yeah, I've been my own boss, I took that leap of faith. Yeah, I really dove off. Okej, nu är jag på hälsohelhet. Jag jobbar till 5 idag på sjukgymnastiken. Och sen så åkte jag till hälsohelhet. Jag hämtade ut ett paket innan med nya fotosaker. Så jag är jättetaggad på att göra mer content nu. Blev jag. Så jag beställde lite nya saker, så jag blev lite mer taggad. Så nu är jag på hälsohelhet och har legat lite i lymfdränarsbyxorna. Jag ska dricka en liten proteinshake. Jag älskar verkligen chokladsmaken på sen. Alltså den här... Med lite koffein, inte koffein utan snabbkaffepulver i. Nu är jag koffeinfritt för klockan är ju 6. Verkligen jättegod. Så att nu ska jag även köra lite chockvåg på mina framsida lår. För att det behövs. De är trötta, de är tajta, de behöver lite blodcirkulation och lite genomslag genom sig. Så jag ska göra det. Så jag ska använda den här fina maskinen. Och samtidigt så lyssnar jag på ett coachmöte.